något som gömmer sig i mörkret, som ger dig kalla kårar. Åh, du stora! Och en känsla av att vara övervakad vart du än går. Fröken Jones, såg du det där? Spökena tar över New York. Men en ny generation superhjältar är redo att göra en insats. Var kan spöket tänkas gömma sig? Missa inte den helt nya serien Ghost Force. Startar den 18 oktober, bara på Disney Channel.